Här vispar vi ägg och grädde och salt till en skummig kräm. Nu kokar vi morötterna. Nu ska vi koka 350 gram pasta i saltat vatten. Okej, kan någon sätta spej på den sen? Här knapper stekt baconet. Här hackar vi lök. Här steker vi löken. Smeten här över pasta. Hoppas det smakar.